Vi är tillbaka! The Quanko! Vi är här för att berätta för er att i samarbete med Storytel har vi gjort 4 nya avsnitt utav vår ljudbokserie Rymdens parkeringsvakter. Den prisbelönta serien. Nej. Men den listtoppande serien. Ja. 19 november så kommer nya avsnitt av Rymdens parkeringsvakter. 19 november! 19. 19. Rymdens parkeringsvakter, episod 5, 6, 7 och 8. Denna gång så parkeringsvakter de hårdare än förra gången. Så att nu, det är, sitt och uppdatera appen. Och så släpps den så blir ni den första som lyssnar. Ni kanske hinner, ni kanske blir den första som skriver en recension. Ifall inte ni släppt den så finns det massa andra ljudböcker att lyssna på från oss. Ni kan lyssna på dem medan ni väntar. Lyssna om de första avsnittet av Rymdens parkeringsvakter. Eller sommarjobbarna. Eller varför inte Sherlock och Holmes. Ja, Sherlock och Holmes. Eller varför inte Joel runt på 80 dagar. Vad betyder ens det? Nej, jag vet inte. Ifall jag dunkar min näve i bordet, vad är det värsta som kan hända? Det värsta som kan hända är att vi skapar någon sorts kedjereaktion som gör att det här kontoret hemsöks. Och att det skapas massa spöken här som försöker äta upp en situation. Vi är i studion igen, titta vad sjukt, vi är här. Ja. Och vad har vi på oss för någonting? Go, go, go! Köp vår merch! Vad ska vi göra idag för någonting kul? En gammal klassiker, vi ska se vapenspel på Reddit. Kan det vara en tävling? Vi kan få tävla mot Jörgen. Trying to break your skateboard, then riding on it again. Vad kan gå fel, Joel? Vad är din första gissning? Jag vill bara säga att Jörgen hade så jävla rätt på den här. 6 poäng. Gud! Han kommer hoppa på skateboarden. Den går inte sönder. Han bara, ja. Kör vidare på skateboarden. Den går sönder. Ja. Oh. Han kommer slå sig och han kommer ramla. Ja, men Emil, det här är viktigt att jag får poäng nu. Hur mycket poäng får jag ifall jag rätt? Då får du 3 gånger poängen. Stopp! Vem har utsett Emil till någon typ av domare? Jag tävlar inte ens. Han ramla! Där, nu skapades en bristning igen. Oh my god. Tre gånger poängen till Viktor. Det var exakt det jag sa. Men jag sa också att han skulle ramla. Nej, men det känns ju nästan som att Viktor har sett den här videon tidigare. Yes! 3-0 till Viktor, 6-0 till Jörgen. Jag fick han ramlade. Kan få 1 poäng. Trying to scare people, what could possibly go wrong? Försök skrämma någon, reaktionsstark. Någon kommer att ramla. 10 poäng får man på ramling här då. Men om du ger mig lite mer detaljer på exakt vad som händer vid så kan du få 10 poäng. Han kommer att ramla och slå sig. Oh my god. Alltså jag är ledsen. Han ramlade och han slog sig. Tio poäng till Joel. 0 poäng till Victor. Jörgen har 16 poäng nu. Jag tävlar inte ens. Trying to cheese yourself. Va? Men det är en sån här Instagram-filter. Vinet kommer hamna i hennes ansikte. 1000 miljarder poäng. Nej men vänta, bestämmer man själv över poäng? Du bestämde tydligen. Ja men jag drog ju det till en rimlig gräns. Nej. Hon kommer att bli förvånad. Och förvånandningen gör att hon gör någonting drastiskt. Och det här är värt miljoner och miljoner. Var för specifik, Joel! Victor har vunnit hela tävlingen. Nu börjar vi om på noll igen. Det här går för långt. Ni börjar båda om på noll. Jörgen, 17 poäng. Varför börjar inte Jörgen om på noll? Ni har ju bara tjafsat. Jörgen har... Vänta nu! Jag har Jörgen 20 poäng! Det är det här som är problemet! What could go wrong if I try to show off my new engagement ring? Har du fucking bit av henne fingret? Ja, han kommer äta upp engagement ringen. Nu ser vi. Nej, han kommer äta upp den. Det är ju... Vad tror du? Han tror ju att det är godis. Ja, den kommer ju komma ut. Det är bara att it's not gonna be pretty. Nästa video. What could go wrong mocking a fighting legend? Han kommer att slå honom. Ja, han kommer bli slagen. Jag hoppas att det är något annat nu, bara för att det är så obvious. Stopp. Jag tror det var han som mockade honom. Vad tycker ni känns mest mockade? Det där, det han gör nu? Eller? Det där kan dansen. Ju vara att han liksom tycker att hans stil är liksom så här fjantig. Jag härmar dig. Dåligt klipp. Fast det gjorde att jag fick ett poäng. För jag sa att han skulle slå. Nej, det var för dåligt klipp.
Va? What could go wrong trying to show off at bowling? Han kommer kasta klotet. En arbetare går fram, får klotet i huvudet och sen dör han liksom. Emil, ja! Ja! Jag har valt dig. Jag tror att han kommer missa. Akta min kaffe! Jag tror att han kommer missa. Vad har du där? Du har vodka där. Du fetsar i. Vad hände där? Oj, hon fick någon kram. Ja, han missade. Ingen dog. Jag tycker faktiskt att du är så hon. Ja, fast hon blev ju inte träffad av klotet. Ja, här, filma runt där. Där kläppade hon av klotet. Där kläppade hon av klotet. Nej, jo. Kan du inte bara ta att jag hade rätt här då? Men drick då, Joel. Du måste inte allt för rätt. What could go wrong? Och sen fuck. Nej! Han kommer bli hamster. Nej. Nej! Ah! Nej! Han landade på det värsta sättet. Jag bara, han klarar sig. Varenda gång en hamster ska gå ur sitt snurrhjul så är det exakt det som händer. What could go wrong? Bad mouthing the dealer. Jag tror att någon kommer bli arg och börja slåss. Vad är det han säger till dealern? Att han är så ful eller? Det måste vara det. Du är ful! Oh, jävlar! Fast han sa att han var ful! Joel, ska vi se om det här skulle kunna vara du? Nej, men kör! Här har vi handboll. Ja. Om du träffar mitt ansikte här, då är du dealen. Ja. Nej, men det där räknas inte! What could go wrong? Going down too early. I vad? Men en sån här vattenrutschkana ser du väl? Ja! Är du blind eller? Är du blind? Det när man var barn och skulle åka vattenrutschkana så sa ju vakten så här: stopp, du får ja. Åka. För de bara, är du blind eller? Den lyser ju inte grönt! Åh, nej. Nej, de kommer krocka. Ja. Ah! Oh my god. De skickar ju ut dem för tidigt, de ja. Där. Ah! De skickar inte ut dem i så tajt mellanrum. Nej, det blev verkligen fel. Vad kan gå fel om du inte pålar ditt tält ordentligt? Hoppa, hoppa, hoppa då! Och det kommer tillbaka. Det hade varit roligt om det flög iväg ut över fjället. Ja. Och han kastar sig efter det. Oh. Landar i den. Aladdin. Jag kan visa ett tält. Ja, det... What could go wrong not wearing a seatbelt? Jo, det här ska du kunna, du har precis tagit körkort. Jag har tagit körkort, jag har precis tagit körkort. Vad kan gå fel? Körkort, ja man kan, Nej! Nu har det varit what could go wrong. Nu har det blivit dags för specialrundan. What could go right? Okej. Okay. Och jävla, två Jason. Oh my god! Åh, oh. Den också! Vet ni vad det är för stund? Jörgen har fuskat och han är på 0 poäng. Därför har ni någon av er chansen nu att vinna. Och priset är att man får misshandla Jörgen. Okej. Okay. What could go wrong when you teach the not so tech savvy how to play VR? De kommer tro att du är på riktigt och leva i den där världen för alltid. Då kommer jag, det här är min värld nu. Hon kommer! Lyssna nu. Lyssna nu. Vi är tysta. Lyssna nu. Lyssna nu. Ja, du lyssnar inte för du pratar ju. Ramla och slå sig. Sorry, mate. Stop. Hon ramlade och slog sig.